Hälsomans är Terry Sextromas och vi kör Pixelmon! Så, jag är säker på att ni hör vad det är på namnet. Subrian får man upp, det är ett mod till Minecraft ifall ni inte märkte det. Ja, jag är Charmen, det var väl du. Skorto! Och man kan säga, det är ett väldigt... What the fuck, vad liten är! Snälla någon. Ja, det är ett väldigt tufft mod. Ett väldigt tufft mod. Det är väldigt bra gjort, så... Vänta, kom, jag bara, först ska vi se med credit. Här. Ja, vänta, jag ska sätta på lite musik. Jag tänkte, vänta, vi har kört lite från början, den här första delen av mappen. Fast det är ingen, vi valde att vi kör med mappen sen, men jag packar upp min inspelning så vi fick spela om det här, vi spelar om det här nu. Young Games, subscribe han. Han har gjort den här mappen och den är awesome. Egentligen ska man köra Survive, fast jag kom på idén vilket är väldigt annorlunda att köra med en map. Ja. Okej, så let's go! Nu har det lite fel att min vart så här, 2 gram liten, men... Jag ska ta fram musiken och så här. Running shoes, motherfucker! Vi vet lite hur man gör nu, okej? Okay? Ja. Jag hittade en ny sak i labbet, men jag kollar igenom mappen. Varför kollar du igenom mappen? Oh, ja. Men skit i det. Men skit i det bara. Ja, men vänta, det är en viktig sak. Så vi behöver inte fuska fram oss Pokédex, jag kollar i lådan här bredvid. Här passar också Pokédex för alla. Okej, det är bra. Jag tar den som helst. Nej, ta inte Pokébollen, vi får bara verkligen ha 5. Okej. Okay. Ta inte, för egentligen ska man bara ha 5. Men jag tog bara en Pokédex. Jag vet, men jag var bättre för att titta. Så den är framme, det bara för Torin inte fall. Ja, okej. Så, nu går vi vidare. Let's Så ja, det här är ju då en map. En väldigt bra map, så okej. Så det finns här trainers, de är inte så jättebra gjorda. Jag kollar Pikachu på hans. Okej, och fett. Så ni ser så är det såhär vilda... Kolla, man kan slå han! Dö Austin! I want your Pokémon! Men jag tror han är odödlig. Nej, vi testar, vi slår en sak. Vi ser, oj förlåt. Men jag tror han är odödlig. Nej, vi ser, jag kan fan slå han ett tag. Okej, jag kan visa lite så länge. Som du ser så finns det såhär vilda Pokémons i olika levelar. Och vi tar... Ifall jag vill battle mot den här, då slänger jag min Pokémon på den. Och så bara, wow, battle! Mini-battle! Och så bara, wow, tackle! Det är ganska dåligt gjort just nu. Men målet är fortfarande inte helt released, så... Jag har redan dödat en Pokémon! Jag ska döda den här Austin-killen först. Okej. Okay. Help me. Men nej, det kommer inte gå. Kom, vi går vidare. Du slösar massa tid. Jo, det kommer gå. Men snälla, okay. Du slösar jättemycket tid. Okej, nu går vi vidare. Okej. Jag kan nej, men nej, men du får battle med honom här ute. Kom igen. Ja, jag går vidare i alla fall. Jag går vidare. Fan, så still ni jävel. Snälla, vänta nu på Pokémon. Tack så mycket. Vad vill du då? Här har vi en pokétränare som är level 36. Han går bra. A Weedle. Ja, det gick ju. Smoke some weed, Weedle. Smoke the weed, wanna smoke the weed? Det här uppe, vi har inte atmen på. Kom igen, det är svårt att träffa dem i gräset, va? Det här kommer bli en ny serie förresten. Ja, förresten, det här kommer bli en väldigt lång serie, hoppas vi. Min Pokémon! Nej! Jag skiter. Jag går vidare. Han är fett svår, han röker så mycket weed så han bara... Small weed, där var det. Han så fattar du skämtet, hans namn är Weedle. Nej, så tar vi det här äpplet, tack så mycket. Men åh, vad jag hatar dig. Nej, men det funkar inte när running shoes fortfarande. Nu är jag old running shoes. Ja, jag vet, de försvinner när man dödar sin första Pokémon. Vad fan? Åh, jag kör well, man kan inte köra med battle mot dem, det är rätt synd. Vilken level är du då? Wow, ja, det var inte meningen. Han är level 16. Tail whip that bitch. Jaha, den gjorde bara sån defense inte ens lite. Okej. Nu dog hans internet som ni kanske hör här i bakgrunden. Men han kommer tillbaka snart, så hoppas jag. Eller hoppas vi. Så ja, där dog min Pokémon. Och där strök Stormens, gullig. Först jag kan läsa den här boken. Nu har vi läst den. Hej då. Okej, vi går vidare till den här staden.
Jag vill egentligen inte gå vidare utan han, men det kommer säkert ta ett tag innan han kommer tillbaka. Så vi har varit här en gång förut och bara kollat på mappen. Men vi har inte gått längre än så här. Så efter det här kommer det bli ett äventyr. Så här kan man byta Pokémon med varandra. Om jag lägger in en Pokémon där så kanske han lägger in en annan Pokémon där. Då så kan man byta Pokémon. Okej, vänta, jag ska bara ringa honom och vänta lite. Okej, det funkar inte så bra. Så, förlåt mitt. Ja, ja men det är chill. Jag har gått vidare till nästa stad, bara så du vet. Ah, ja, jag har precis gått in där. Mm. Vilken level är du inne? Min Pokémon level 5, din då? 6. Okej. Okay. Jag ska möta någon liten Pokémon här. Jag gillar att de här är jättesmå, level 31. Det är så gulligt. Åh, Eevee! Eevee! Fan, det är en start Pokémon. Åh, Eevee! Jag vill ha dig, Eevee! Så jävla bra är de. Åh, de är så gulliga. De kan så här utveckla. Man vet aldrig vad de kommer utveckla till. Och det är det som varför man går upp i level så jävla snabbt. Ja, det är pengar. Och nu glitchar han igen. Jag vet inte varför. Men vi får leva med det. Det brukar inte vara så här. Eller jo, det brukar. Alltså, det håller jag på att bli det lotar du fan. Nej, det tror jag inte. Jag tror bara ditt internet lagar. Väldigt mycket alltså. Väldigt mycket. Finns det inget kul som... Här, en Piggy. Spook! Okej, nu har jag hejlat min Pokémon. Men är det bara... Jag kom på ett ny kommando. Aha. Uh-huh. Pokébattle, och så skriver vi våra namn och så möter vi varandra. Ja, men det gör vi sen när vi har kommit typ lite högre level. Då blir det askul. Ja. Vad är du för någon liten Tangela? En ny verkligen starter för min Men jag går tillbaka in till skogen och ska fightas lite. Ja. Kommer. Vi sitter här. Det är överna. Ja, du är säkert verkligen bra. Fan, du ja, där är det Voltorb. Eller Voldemort eller vad fan. Voldemort. Voldemort! Han har ju för sig ingen näsa så. Seems legit liksom. Och vad är du? Hunter. Och Hunter, jag fick mördare vad han är. Du blåser lite micken. Vänta. Förlåt alla tittare. Är det bättre? Min ljudkvalitet på TV sätter dåligt nu för mitt internet är dåligt. Så nu undrar varför. Jag hör! Jag kommer! Vänta, jag ska bara pausa det här och jag ska gå och äta, men jag kommer tillbaka snart, så vi ses. Så är ni tillbaka. Sorry för det, men ja, jag behöver äta. Man behöver äta också ifall man är en man, liksom. Tänk lite. Kan jag bara ringa upp det igen, så kanske vi får bättre ljudkvalitet på det. Okej. Jag ringer upp det då. Okej. Ring då. Tackar. Hej Tötte. Alltså jag älskar hur de här kadabra går. Så himla fint. Gå lite då. Ja, tja. Ja, tja. Vad fan är det för jag? Kolla en sån sida. Vart är du? Är vi i staden? Där kommer. Jag hoppar lite efter de Pokémon. Jag vill gå upp level och bara kötta. Ja, men, första avsnittet. Jag är level 8 nu. Vart har du träffat Pokémons? I staden, jag springer inte här. Aha, okej. Okay. Och jag önskar att man kunde träffa så här random Pokémons när man sprang i gräset. Oh, jag är Ember nu, jag är Ember. Fan vad grymt. Ember? Ember. Ah, nice. Tacko. Och vet du den Pokédexen här och du går igenom vilka Pokémon här. Så står det för ett här. Vänta, jag ska bara döda den här Weedlen. Så dålig. Yay, level 6! Nej, bara för skoj skull kan du bara köra Mars. Vänta, jag ska bara heala min först. Men du är level 8. Det är lite orättvist. Är 9 nu. Det är lite orättvist. Men kan du vänta tills jag går upp i level 11 då? Okej. Kolla, jag tar av dina skor. Eller vänta, va? Hur kan du få några speed på dina skor? Man har det för att man tar på dem igen. De är bara inte enchantade längre. Min var typ super effektiv på han förlorar mer än halva livet. Alltså halva din skor är så jävligt. Vad fan, din skor är typ attraktiv. Aha, du spackar alltså. Den är så himla gullig. Åh, nu är jag level 7. Alltså, vänta, visst. Åh, den lärde sig bubble. Nu kommer det bli awesome. Du visar din Squirtle. Plus, även du vet att även om jag är level 9 och du är 6 så har du större chans på mig. För du är en vattentyp ju.
kolla vad liten han är, han är så söt. Han är så gullig, han är så gullig. Och så kommer mina motherfucker. Men tänk dig min uppgraderas till den där super stora med kanoner. Åh, så jäkla grymt alltså. Blastoise. Tänk min då. Ja, Blastoise heter den, just det. Och här... what the fuck är det för maskin? Let's look at it. I don't know. My English pronunciation is very good. Ska vi köra en Pokébattle då? Där, jag ska... Båda men alltså det här blir fan sju för det var fan din. Okej, men kasta ut din Pokémon så ser jag ifall jag kan kasta på den. Men nej, men man ska ju Pokébattle. Okay. Slash Pokébattle. Mr. Icebook. Jag måste OP dig eller något. Ja, det måste du. OP. Och förresten, jag kör inte med X-Dormus nu för jag vill byta skin till det här Swire skin. Okej. Pokébattle. Mr. Inga guys. Jaha. Terios. Here we go! Jag vet fan inte, jag svär. Fan vad mycket du tar! Ja, du tar mer! It's nej. Super effective! Do the bubble dance! The bubble oh, dance, den bubble... då! Get on, kid! Kom igen. Åh, oh, nu kommer du... Oh! Va? Okej, okay, oj, förlåt. Fråga är typ... Okej, kan vi se? Kom igen! Vänta lite. Tror inte man kan krascha. Nej, jag har inte kört. Jag vet men vad som min mus håller på att landa sån här skit. Alltså de som kollar på min video kommer så här gråta med mig för att dör nu. Fan vad nära! Det var bara det för du fick den första attacken. Jag vet hur du kan level as mycket faktiskt. Uh-huh. Döda mig, jag kan döda med flit. Men alltså, ja. Men jag du vet, du fattade det att du vann för att du fick första attacken va? Ja, jag vet. Jag sa ju det, det är vattentyp, du kommer överlägsen. Ja, jag vet. Okej, låt mig vinna det. Jag ska bara köra. Jag ska bara hila mig. Okej. Okej, jag låter dig vinna. Jag tar en nej, vi behöver inte låta varandra vinna. Åh, vad smokescreen. Jag vet inte vad det är med en skitrevel. Ohoho, get on! Bubble, it's not very effective. Okej, låt mig vinna, kom igen. Nej, du säger att vi inte låter världen vinna. Men kom igen. Okej, efter den här. Men jag kommer ju dö. Jag vet, men efter den här så är det. Men kom igen, Extromus, för fan. Ja, men jag har valt ett attack, jag kommer döda dig, vilket fan nu, vi kan inte ändra. Bara heal dig. Så jävla omogen. Du sa att du skulle... Vad tycker ni, tittarna? Jag tycker det är omogen, men jag sa, du kan döda mig. För och du sa, nej, det är tråkigt, vi låter inte... Ja. Vi... Men ät upp det själv. Och sen mitt i matchen så är Kino låter mig vinna. Men Kino får låta dig vinna. Okej, okay, låter jag vinna. Du har inte ens healat så jag kommer ta dig ändå. Ja, gravel tar vi bara. It's super effective. Åh, det var ju it's super effective. Men det var för att du använde growl så jag blev svagare. Jaha, jag ser. Så. Nu är jag level 11. Ja, jag är med också. På något sätt, jag bara flög upp till level 11. Ja, men därför jag är så mycket högre level. Hur mycket HP har din Pokémon förresten? Min HP, min är 0 nu, för jag dödade den. Ja, men alltså hur mycket HP har den? 32. Ja, mina 31. Fuck. Fucking noob! Okej, nu vill jag fightas lite med min Pokémon. Hey, what you doing, Pidgeotto? Pidgeotto? Vi ska bara träna upp våra Pokémon nu, så ja. Ja. Okej, här finns en kossa, Miltank. Väldigt... Fan, Miltank, så still! Just där, lilla skit. Oj, jag glömde... Nej, när jag går in i någons battle, då glitchar det så här asmycket. Det säger skärmen bara... Nej, jag glömde ju heala min Pokémon, så det är bullshit. Okej, men... Och om min inspelning failar så skit jag lägger upp den här serien, då får jag spela in med dig bara. Men vänta, den där Rattatan är min, snälla. Jag vet, men jag kan fan heala mig. Jag ska logga ut och logga in lite snabbare. What the fuck? Är det din Pokémon som är i maskinen här? Nej. What the fuck? Fej? Åh, oh, lag fortfarande sådär. Åh, oh, jag vet, jag får damm på det där. Åh, jag köper den där Rattata. Så, alltså min Pokémon-boll har fastnat i maskinen. Randy. Ja. Riktigt Randy. Åh, det är en sån här skitsöt jävla Gage Moise.
fan heter han? Vad heter den här hundjäveln? Han heter Growl eller det. Det är en sån här jävla söt valp. Åh, den där! Det var min favorit-Pokémon och nu ska han dö. Ja, du kommer inte typ dö då. Han är level 13, jag är level 11, så. Ja. Och han är... Min bubble var supereffektiv på han. Ja, men du... Han har med The Roar och bara smiter hela tiden. Ja, men han är ju... Du är ju fan vatten typ. Ja, men han bara smiter. Jag kan försöka hitta någon som är en lämplig över. Ja, du är level 6. Åh, du är en apa. Du verkar ju kul. Du är level 19, fuck no. Först om man trycker på O så kommer... Test trycker på O. Ja, jag vet. Då... Ja, då går det bara in för lite skönare. Ja. Mm, vad är du, apan, då? Appi, du är 14. Du är över 10, du verkar bra. Fan, du får stå still också, din jävel. Jaha, de faktiskt igen. Nej, det går inte. Mm. Kan vi köra mot varandra igen? Vi boostar levela så att vi kör mot varandra. Nej, för fan vad du tråkig. Okej. Okay. här fanns många. 15, 14. Ja, du tar vi. Squirtle has fallen asleep. Well, that's not very good. What the fuck? Vad är det för superattack alltså? Nej, jag dog. Jag var super. Ah, kom. Det är så avskrivet för mig när jag går in i en battle. Då så här börjar skärmen skaka. Är det för det också? Ja. Men det tänker bara det är Pokémon i Minecraft. Va? Det tänker också det är Pokémon i Minecraft. Men alltså, TPS din så här kamera till staden och så här skakar. Nej. Det gör min. För sen tänker jag bara ta lite DreamHack-info. Jag ska ha DreamHack med Zoom. Och kanske ja, just det. Och jag ska förmodligen också ta DreamHack. Vi vet inte riktigt vilka platser vi ska ha än, men... Det kommer att komma till lite mer info sen. Ja, jag kommer fall sitta i D-hallen, det är säkert. Jag kommer sitta i en hall, det är säkert. Ja, han ska försöka hamna nära mig. Mm. Och sen ska vi swagga runt och sen ska vi bajsa. Okej. Okay. Tänk fan vad man ska gå på toa någonstans här. Kakuna, du ska dö. Stöd, skit. Här är vi Abra, eller vad han heter. Ja. Jäklar han var glitcher. Normalt spelar vi svinna för stickarna efter första attacken. Ja. Så det bara det där Kakuna, tror du bubble är effektivt, man? Vi prövar. Ja, jag gick upp level 12. Mm. Jag sitter med mina swag. Ja, just det, Kakuna, han har inga attacker. Han kan ju bara så här, skydda sig själv. Jävla apa! Det är kul. Jag kommer gå upp i fett mycket level för att han är level 11. Bubble! Bubble Trouble! Det är ett aspopulärt spel i min skola. Alla tjejer bara, ah, vi ska spela Bubble Trouble! På alla raster, det är så här, man går runt som typ två apor så ska man skjuta bubblor. Man bara, okej. Okay. Fan vad de här jävla monkeys är fan skitstarka. Monkey! De är skitstarka verkligen. Är det en gris eller? Ja. Men... Just det, jag kan köra mitt Pokémon Touchpack ju. Jag gör det om det. Och jag glömde bort det. Det här är det här gymmet, ska vi gå in? Så där, ja, men, nej det kan vi inte, det är sista gymmet. Är det här sista gymmet? Ja, det är något jävla, jag fattar inte hur de tänker det. Men det är något jävla faktal. Det är sista gymmet va? Det där var inte rätt nyckel antar jag. Okej, okay, så jag kör mitt touchback nu. Förlåt, för jag inte gjorde det innan, jag glömde bort det. Inte okej. Vad är du? Jag tyckte så. Jag springer runt lite i stan. Åh, Weedle! Kolla. Small Weedle. Och det är designat också för att... jag gick upp level. Men design för det här modet också. Jag är level 13 nu. Vilken level är vi? 12. Åh, jäklar hur många det var här. Jaha, det är typ att... what the fuck? What will Squirtle do? I think he will use bubble. Hej, kusan. Okay, that was not very effective. I think I am dying. Fan! Alltså det är typ 20 000 gånger chans, större chans att man inte kan springa än att man kan springa. Det är inte så bra, det är inte så bra alls.
Miltank är också jävla stark. Jag vet inte varför. Måste han vara så uppe? Det är inte okej att han är så jävla uppe. Han är jävla tank upp. Ja, Milktank. Fan, what the fuck? Jag hade nästan fullt 300 med på ett jävla, what the fuck? Blockera ingången, tjockis. Du, han fan dör mig på två slag. Och jag han level 8. Och, what the fuck? Fett OP. Förresten, hur mycket kostar en masterball, tror du? Men det får inte köpa, vi köper inte av masterball, nej. Vi kan inte fuska så mycket. Vadå fuska? Men alltså i shoppen, i riktigt spel kan vi inte köpa masterball. Nej. Jag vet vilken stad man får det normalt vis, vi tar bara det. Okej. Okay. Jag mötte en abra, jag kan försöka fånga den. Du ska inte bli så jävla arg, du bara, vi boostar lövlar. Jag bara, ja. Men masterball är en annan grej. Boosta lövlar är mycket värre. Fuck. Försöker kasta en. Man får inte vänta ju på en abra. Utan, jag ska pröva en level 5 miltank som är lika stor som min Squirtle. Jag kommer dö. Jag är level 12, han kommer äga mig. Jo, nu är det faktiskt glitchar den här kameran, att den kommer till stan och sånt där skit. Ja, bra. Bra! Vad fan, du ser ju min jävla pokna så. Det är nog skit. Jag vinner över en milktank, fast den är i och för sig level någonting. Wow! Vad händer nu? Kommer den evolva? Kommer den evolva? Kommer den evolva? Will it evolve? Will it evolve? Åh, jag kan välja en ny attack. Vad heter den då? Fuck. Han har inget liv. Han hade pytt. Ah, water gun, okej. Okay. Vi byter bort den mot... Tail whip, den är helt väl löst. Du, det enda vi kvar så går ju upp i utvecklas min. Vilken level utvecklas din i? 16 och din med. Varför står du Pikachu här? Vad är en fråga? Ingen aning. Men vi ser den 16 som utvecklas som. Vilken level är du? 15. Okej, det är nice. Jag är level 13. Jag vill ha nob. Du går runt och dödar de här weedelserna, va? Nej, jag går runt och dödar de andra. Nu ska jag fan ha revenge, jävla miltank. Så jävla stor. Och ful och äcklig och ingen gillar. Jävla kussa. Ja, det var tack till dig, Matilda. Nu ska jag prova min nya attack, water gun. Åh, jäklar, den var OP. Men döda mig inte. Yes, jag dödar den, jävla miltank. Du, ifall vi kör en 1v1 igen, då kommer, eftersom din är eld, så kommer min äga dig.